7-Eleven, Pressbyrån, Subway och McDonalds, det alla har gemensamt är att de är franchise. Franchise, att ge tillstånd för någon att härma mot en avgift. Tänk så här, du driver en kanonrestaurang, alla älskar det, allting går bra, men du orkar inte expandera själv. Så, du startar en franchise. Samtidigt inspirerar du andra att vilja öppna en lika framgångsrik restaurang som du. Eller för att vara mer noggrann, öppna en exakt likadan som din. Alltså samma namn, logga, mat, exakt allt. Men man kan inte bara sno någons affärskoncept rakt av. Däremot kan man ju faktiskt hyra den, för det är det som kallas franchise. Och när det kommer till franchise så finns det två parter. Det är franchisegivarna, det är de som äger konceptet och är originalet. Sen har du franchisetagarna, det är de som hyr franchisegivarnas koncept. Fördelar för franchisetagare. Nummer ett. Du kör ju på ett bevisat fungerande affärskoncept. Mindre osäkerhet. Du ska ju bara härma. Två. Du får stordriftsfördelar. Franchisegivare står ju ofta för mycket reklam, för gemensamma varumärket, IT-lösningar, utbud och sortiment. Nummer tre. Du får ofta mycket hjälp i uppstarten i form av utbildning, inköp av utrustning och så vidare. Nummer fyra. Sen kan franchisetagare ofta göra gemensamma köp av råvaror i stora upphandlingar och pressa ner priserna. Men det finns också nackdelar. Nummer ett, det är ingen garanti att du lyckas även om det är ett fungerande affärskoncept. Ofta behöver du dessutom gå in med en hel del egna pengar som kan gå förlorade. Nummer två, du betalar en avgift till franchisegivaren. Det är värt att ha i beräkningen. Nummer tre, du har ofta begränsad frihet kring restaurangen. Franchisegivarna har rätt att sätta gränser och regler för hur du ska bedriva verksamheten. Förutom allt detta är det bra att hålla koll på att det är en hel del hårt arbete som ligger bakom. Nu vet du hur franchise funkar, fördelarna, nackdelarna. Lycka till!